Då så, hörni, har det blivit min angenämna uppgift här att störa lite i frukostmumlet. Jättetrevligt att ha alla er i den här lokalen i Urban Delis matsal här på Sveavägen. Jättekul att ni kunde komma, och det är härligt att höra att ni redan har börjat ett frukostsamtal. Så kanske det nästan var dumt av mig att störa. Men ni hade kanske förväntat er det ändå. Jag heter Per Lagerström, jobbar på tankesmedjan Futurion. Vi är TCO, TCO-förbundens tankesmedja, som sysslar med framtidens arbetsliv. Och vi jobbar hela tiden med att försöka förstå vad som händer nu och vad det kan få för effekter sen. Och en sån här viktig, en av många viktiga faktorer för att förstå vad som kan hända framöver är den allt mer ökande rörligheten och kanske också rörigheten på arbetsmarknaden. Och ni som har kommit hit och ni som följer oss på webben vet ju att avstampet för det här seminariet är ju det att väldigt många tjänstemän enligt TCO och Trygghetsrådets undersökningar säger att de skulle vilja eller kunna tänka sig att byta jobb, men ändå inte gör det. Och det där ska vi försöka fånga upp idag, vad det kan bero på. Vi ska också prata om huruvida det är bra att fler byter jobb oftare och när och så vidare. Vi tänkte börja med en kort film där vi har plockat upp lite röster från ute på stan kring det här med gott nytt jobb. Varsågod. Jag har aldrig riktigt gått i de tankarna. Jag trivs väldigt bra där jag är i nuläget och har jättebra position och jättetrevliga kollegor. Så jag har väl aldrig riktigt tänkt långsiktigt att vart skulle jag kunna ta vägen efter det här, eftersom det är så pass bra jobb och det passar mig så himla bra. Förskollärare från början, och sen har jag vidareutbildat mig till lågstadielärare. Jag hade varit förskollärare ungefär i 20 år, tror jag. Det var väl mer en slump kanske att det blev så. Jag började, fick jobb på lågstadiet som förskollärare. För det har ju varit ett bristyrke ganska länge. Mm. Och sen så blev det så att jag läste lite vidare då för att få den kompetensen. På Leksand sommarland och sen så över sommaren. Och sen så åkte jag hem till Mariestad, började jobba på hotell och sen även dagis. Och sen tröttnade jag på det, så då åkte jag till London och började jobba som au pair. Som jag ska jobba några månader nu och sen så ska jag hem igen. Jag har tröttnat på det mer. Ja. Så jag vill göra något nytt, något kul, men jag vet inte riktigt vad. Ja, alltså jag har jobbat inom nyhetsmedia i princip hela mitt liv. Och sedan så när man går i pension så behöver man göra någonting annat. Och då hittar jag lite nya grejer att pyssla med som jag höll på med fram till strax efter 70. Och nu har jag fått en möjlighet att jobba som vikarierande slöjdlärare på en skola här i Stockholm under vårterminen som kommer. Jag har bott i Sverige nästan 10-11 år. Ja. Jag har jobbat på Samhall, jag har jobbat i städning, bara praktiken. Sen säger jag tyvärr vi har inga jobb, tyvärr vi har inga plats, tyvärr. Men bara, alltså jag har gjort utbildning för taxichaufför. Jag har gjort tre provet. Logistik och karta och säkerhet. Nu är kvar bara uppkörning, och jag har kontakt med en företag, IK Taxi i Umeå. Alltså jag tänkte att vad ska jag göra? Det går inte, men jag är gammal, 42 år gammal. Jag kan inte göra bara praktiken. Nej. Det går inte. Men jag tror att det beror på att man är väldigt osäker. Man vill inte lämna det säkra, för att samhället är ju väldigt tufft idag. Och lämnar du ett jobb, alltså, du har ju väldigt få garantier för att komma in igen, va? Och hamnar utanför. Och det tror jag är det som skrämmer väldigt många. Och det man kan läsa om allt för ofta, att människor hamnar utanför systemet. Och så går man där, har inga möjligheter att försörja sig. Ja, man vill väl jobba med någonting man trivs med, det är väl liksom målet. Och anledningen till att folk kanske stannar kvar är för att de har den här tryggheten. De känner att vart skulle jag ta vägen? Om man då väljer att säga upp sig, då står man ju otrygg helt plötsligt. Rent spontant så tror jag att det beror på trygghet. Att man kommer in i rutin och man bara, nej men det här är lugnt. Jag trivs, fast jag kanske inte mår, eller är lycklig, men jag trivs. Mm. Det är en trygghet. Mm. Man vet vad man drar, men man vet inte vad man får.
Ja, jag tror flera av er kan relatera till det här. Vi tänkte när vi, medan vi riggar om här fram och tar fram panelen och lite bord, så kan ni prata med era bordsgrannar precis som ni gjorde innan och reflektera. Vad var det ni hörde? Någon har tröttnat, någon är utanför, någon är pensionär men jobbar ändå. Prata lite med varandra i någon minut så fixar vi ordningar framme. Då så. Då hör ni, så har vi riggat om lite här och det är ett stort nöje för mig att välkomna morgonens panelister fram hit. Vi har bortifrån min vänstra sida, Claes Åberg, marknadschef på Trygghetsrådet. Vi har Åse Miljateig, rekryteringsansvarig på Core på Nya Karolinska. Och Oskar Rydman, senior manager på LinkedIn med huvudansvar för den offentliga sektorn. Ni ska prata, vi har tänkt att vi ska dela in det här samtalet i tre delar. Vi ska prata om lite grann ifrågasätta avstampet faktiskt för hela seminariet. Varför ska folk byta jobb och när ska de göra det i så fall? Och ska alla göra det hela tiden? På ett lite problematiserande sätt tänkte vi. Sen ska vi också prata om hur matchningen fungerar. Vad ser vi för trender där? Vad är det som händer och hur kommer matchningen i framtiden att kunna bli bättre? Och så avslutar vi, tänkte vi, lite framtidsspanande så vi avslutar i den ändan. Och för er som eventuellt har bråttom till andra saker efteråt så lovar vi att inte dra över på tiden. Om jag ger första ordet till dig, Claes. Du är ju en av personerna bakom den här kampanjen eller appellen eller rapporten. Eller ja, det är rätt på alla tre. Det är rätt på alla tre. Släpp taget och dessutom med undertiteln Förändring säkrar arbetslivet. Vad är ert budskap med den här? Man kan kort säga där det står. Släpp taget. Våga byta jobb och gör det i tid. Det är vår erfarenhet. Och Trygghetsrådet jobbar ju med arbetsbristuppsagda tjänstemän. De som förlorar jobbet. Det senaste exemplet som många läst om, det är alla de som får lämna Ericsson till exempel. Och när de kommer till oss så är vårt uppdrag är att hjälpa dem ut i nytt jobb så fort som möjligt. Och de allra flesta får nytt jobb och många startar företag. Och en hel del påbörjar längre studier. Men vi kan konstatera att de som har kommit till oss, när de väl kommer ut i det nya jobbet, alla då uppsagda på grund av arbetsbrist, de får två tredjedelar får högre eller lika lön som de hade tidigare och över 80% får högre eller lika befattning än vad de hade innan de blev uppsagda på grund av arbetsbrist. Det här borde de ha gjort för länge sedan, i eget intresse. Och dessutom så skulle jag säga att en av de svåraste faktorerna när man söker nytt jobb, det är inte att ha en viss ålder som det är vanligt att man tror att det är en stor åldersdiskriminering, vilket det finns förvisso, men den är inte så stor som man tror, utan det är att ha varit anställd på samma ställe i en väldigt massa år. Så jag som hoppjärka, jag har gjort rätt. Hoppjärka slår Stann Anders.
Absolut. Absolut. Sen hur länge då? När började det bli bra och var en hoppjärka? Jag skulle vilja säga att det är de sista minst 20 åren vi pratar om i alla fall. Och där kan jag överblicka som har varit i rekryteringsbranschen och omställningsbranschen under den perioden. Kanske till och med innan, men det är förstärkt tycker jag det här. Att det är mindre farligt att ha vågat testa nya grejer. Och med tanke på den här, inte minst digitala transformationen som pågår runt omkring oss, så gäller det faktiskt att testa nya grejer så ofta som möjligt, för annars så har man inte riktigt lärt sig det man behöver. Mm. I den här rapporten finns det också staplar och siffror som visar att det finns en samhällsekonomisk vinst också av få bättre snurr på arbetsmarknaden. Ja, absolut. Och vi har några vittnen då, bland annat Carola Lemne från Svenskt Näringsliv, vd där, och Martin Linder från Unionen och PTK, som båda är helt överens om att rörlighet är oerhört viktigt för individ, för företag och för samhälle. Mm. Och som sagt, det går ju liksom stick, det parallellkör ju med den här snabba utvecklingen som vi möter, digital transformation, globalisering, automatisering och det här. Mm. Oskar från LinkedIn, man kan ju om det handlar om ens bild av LinkedIn är att ni verkligen är en motor i detta. Jag tror den sista veckan har fått veta hur många som helst av mina nära vänner på LinkedIn har bytt jobb och gör nya fantastiska saker och så här. Borde inte du one step away och så där. Är ni en motor i den här förändringen eller? Ja. Det är ju verkligen jobbbytare säsong just nu. Ja, jag har också sett de där uppdateringarna. Och vi vill ju bli den marknadsplatsen, ungefär som vi har börsen, där aktier handlas fram och tillbaka. Det företag eller arbetsplatser konkurrerar om idag är ju kompetens. Och vi vill vara den kompetensbörsen där arbetsgivare och arbetstagare kan mötas. Mm. Samtidigt när du och jag pratade i förväg här så överraskade du mig lite grann genom att berätta om att ni har varit inne i diskussioner med departement och arbetsmarknadsparter om obalansen. Mm. Att det liksom byts jobb på fel ställen. Eller förklara. Men vi ser väldigt stora skillnader mellan olika yrkeskategorier eller olika branscher när det gäller omsättningshastigheten på de anställda. Till exempel de senaste 12-18 månaderna så har det varit extrem omsättning när det gäller lärare till exempel. Mm. Bland annat på grund av lärarlönelyftet. Då. Mm. Och den främsta drivkraften, eller det finns några drivkrafter till den här höga omsättningshastigheten. Och om jag skulle peka på den viktigaste så är det egentligen bristande arbetsgivaransvar. Mm. Man tar inte ansvar för att utveckla sina medarbetare. Medarbetarna känner inte att det finns utvecklingsmöjligheter. Eller att man bara har en omodern lönesättningsstrategi. Det är ju alltid, och det vet ju vi som har bytt jobb, jag vet ju alla att det är ju både att gå från och till, men det du egentligen antyder är att det är många som går från. Nej, jag tror att man går till någonting för att man saknar någonting där man är idag. Right. Mm. Man saknar de utvecklingsmöjligheterna. Jag tror ju, alltså det viktiga är inte att byta jobb för jobbbytandets skull, utan att ständigt befinna sig i situationer där man utvecklas och har en inlärningskurva. Mm. Och de flesta arbetsplatser kan inte erbjuda det till sina anställda över tid. Det finns liksom begränsningar. Ja. Jag märkte att du började nicka och hålla med där, Åse. Du har ju en roll där du och dina medarbetare rekryterar mängder av människor nu. Stämmer bra. Under de här tre åren, egentligen från 2016 till och med 2018, 2015 kanske till och med, så ska vi rekrytera ungefär 330 medarbetare. Och om vi tittar på hur många rekryteringsbara dagar det finns per år, låt oss säga 225-226, så innebär det en rekrytering varannan dag. Det är det vi gör just nu. Och jag instämmer helt och hållet med Oskar. Jag tror också att man går till någonting, och därför är det väldigt viktigt för arbetsgivare idag att se till att befintliga medarbetare får utvecklas i sin roll. Att ta vara på potential och talanger och de egenskaperna varje medarbetare har. Det tror jag är helt avgörande. Hur ser era funderingar ut av de 300 ni ska rekrytera eller något sånt? Mm. Hur många kommer hinna försvinna av dem? Ja, det skulle bli intressant att se. Ja,
Vi jobbar väldigt hårt med uppföljning. Jag tror att det är jätteviktigt när man rekryterar i såna här stora mängder, om jag får säga så, att man också jobbar mycket med uppföljningen och har koll på vad det är som händer i verksamheten. Jag jobbade faktiskt fram en statistikrapport igår, och omsättningen, det vill säga ersättningsrekryteringar, ligger under snittet i branschen. Hos er? Hos oss, yes. Vilket känns fantastiskt. Och varför då? Vad är din analys av det? Analysen skulle jag säga att det vi fokuserar på mycket nu, det är att vi bygger egentligen ett medelstort företag på 3 år. Det är faktiskt det vi gör här. Fokusera på att introducera medarbetare. Verkligen se till att det blir en kort inlärningskurva. Det tror jag är helt avgörande. Att se till att få med alla på tåget, att jobba med mål och riktning. Att man förstår innebörden i sin roll och hur man hänger ihop i den här kedjan. Det tror jag är helt avgörande. Det finns också mycket forskning som säger att man bestämmer sig inom väldigt kort tid om man ska vara kvar eller inte på ett arbete. Och dels beror det på om man har haft en bra eller mindre bra introduktion. Mm. Men sen också tänker jag att självklart, väl på plats, att se till att ha bra chefer och ledare som verkligen ser individen. Att engagera sig i varje människa, att förstå att man har olika potentialer och egenskaper, hjälpa dem att utvecklas, tror jag också är helt avgörande. Jag såg någon läste någon studie häromdagen där det stod att people don't leave jobs, they leave managers. Men twisten i den artikeln var egentligen inte att dåliga chefer blir av med folk, utan den djävulska rävsaxen som bra chefer hamnar i, det är att de bästa försvinner därför att de har blivit så bostade och presterat så bra så att de blir så attraktiva. Mm. Så att kvar kanske sitter man med dem som springer lite långsammare. Och det tror jag faktiskt att om man då verkligen ser individen, se till att, jag tänker lite som en växt faktiskt, om jag ska vara ärlig. Belys växten, se till att rötterna får plats i krukan och se till att de har rätt förutsättningar och rätt klimat så att de får blomstra och bli fantastiska växter. Och vårda dem väl och se till, precis som jag nämnde innan, att de får utvecklas. Det ska finnas tydliga befogenheter och ansvar och ramar, men att man får röra sig fritt därigenom. Att behandla medarbetaren som sin bästa kund. Oskar, jag hörde tidigare en kollega till dig, Lisa Gunnarsson, i något sammanhang där hon sa att ni har jämfört hur vi svenskar använder LinkedIn gentemot hur människor i andra länder använder det. Och om jag inte minns fel, så får du rätta mig, så är vi svenskar precis så här. Det är när det har skitit sig, vi börjar aktivera oss. Och nu måste jag uppdatera mig. Medans i många andra länder och andra då nationella arbetsmarknader är man mycket mer proaktiv på LinkedIn. Mm. Stämmer det? Och vad drar ni för slutsatser av det? Den tydligaste skillnaden uppstår när vi jämför Danmark med Sverige. Aha. Danskarna är extremt, de är ett nätverkande folk verkligen. Medan svenskarna är på sakteliga väg att bli det, skulle jag säga. Ja. Så illa är det inte liksom att vi är, att vi isolerar oss och sådana saker. Men så danskarna, där har mycket att lära om. Och det finns många arbetsmarknadsexperter i rummet, men vad tror du är skillnaden? Vad är det som ligger under där? Danska-svenska? Jag tror att det finns liksom förutfattade meningar kring att vara en jobbsökare. Ja. Att liksom, syftet med att nätverka skulle vara att man vill söka arbete och att det ses som lite fult då. Det är min. Som ett slags misslyckande eller? Ja, men att det är ju liksom, det är stigmatiserat att befinna sig mellan jobb. Jag tror att vi är rädda för den situationen att hamna där, eller att bli sedda som att vi skulle vara det. Claes, vi hörde ordet trygghet väldigt många gånger på den här korta filmen. Ja, men visst är det så liksom. Trygghet är ju det man söker ofta liksom, genom att sitta kvar, hålla fast i bordskanten och tycka att jag klarat mig ett år till, om man nu hårdrar det hela lite grann. Men samtidigt är det en falsk trygghet, för att det är liksom, tryggheten ligger kanske mest i att vara med i förändring.
snarare än att sitta fast i det man då tycker sig vara säker på. Vi gjorde i somras en undersökning tillsammans med Norstat där vi tillfrågade 1000 svenskar om hur om de har funderat på att byta jobb de senaste 5 åren. Det var 63% som har gjort det. Tänk tanken. Och egentligen i det var det första drivande skälen till att fundera över det. Det var just det, egen utveckling och fundering över ens kompetens. Men så fanns även önskan om högre lön och missnöje med chefen apropå ledarskap som vi pratade om förut som några av de viktigaste parametrarna för att man har börjat fundera. Då. Mm. Men och då tänker jag att en sån här fundering behöver ju inte då leda till ett jobbyte utan kan ju leda till en kanske förändring och blomvattning och så vidare som Åsa pratade om. Jag hittade en studie som Fackförbundet Vision tog fram för något år sedan där de som heter kostnader för personalomsättning där man har tagit en genomsnittlig socionom socialsekreterare som utgångspunkt. Och utan att ramla ner i siffrorna kan man säga att den här väldigt pedagogiskt visar är var kostnaderna för personalomsättning hamnar. Och de hamnar ju inte i rekryteringsbiten eller utan de hamnar till 80% i produktivitetstapp för att folk kommer igång. Mm. Det där är någon slags mardröm för er som bygger upp ett företag på 3 år. Va? Absolut. Har man fått tag på någon och sen så... Såklart. Det handlar ju självklart om att hitta rätt kandidater till att börja med. Att hitta personer med rätt egenskaper som är mappade till kravprofilen. Det vill säga den roll vi söker. Det är ju nummer ett såklart. Då. Mm. Men sen tror jag igen på att det är väldigt viktigt med introduktion. Mm. Väldigt viktigt att kunna känna sig delaktig, att kunna förstå målen och kunna jobba med tydliga riktlinjer och tydliga mål. Mm. Vi ska prata mer om matchning och så. Jag tänkte om ni runt borden, nu har ni tystnat därför att ni lyssnar, men byt några ord med varandra om det här perspektivet. Vad är det, den där tryggheten? Hämmar den, stannar den folk? Borde fler byta oftare? Byt några ord med varandra i någon minut vid borden. Pratar vi matchning om en liten stund. Bra hörni,
Man märker att vi har en lokal fylld av människor som är engagerade i den här frågan. Är det någon som vill dela med sig av något, slänga in någon vedklabbe i diskussionen, så har jag en mic här så får ni gärna göra det. Nej. Ja, säg gärna vem du är, Kenneth. Kenneth Abrahamsson, tidigare forskningsfinansiering, jobbar med arbetslivsforskning. Jag tyckte jämförelsen Sverige och Danmark är intressant, men det handlar ju också om hur trygghetssystemen är riggade. Och i Danmark så är ju liksom, kanske lasen inte lika stark, men stödet för att göra förändringar. Så, tidigare sa man ju liksom att i Danmark sa man upp sig snabbare, liksom individen valde. I Sverige är det kanske mer att de strukturella förändringarna på arbetsmarknaden gör att nu måste du byta. Jättebra inspel. Har du någon kommentar på det, Claes? Nej, men jag tror jag håller med dig helt fullt ut. Jag tycker det också. Det har varit skillnaden mellan Sverige och Danmark håller på att suddas ut, tycker jag det ser ut som. Men det ligger ju kvar i botten. Och det här hire and fire, som man hade tidigare i Danmark, så det var väldigt mycket lättare liksom att säga upp folk och även anställa. Det gjorde att man snurrade fortare. Det gjorde en större omsättning på arbetsmarknaden. Vi ska gå över mer och prata om det här med matchningen och hur den utvecklas och blir mer finkalibrerad kanske och så vidare. Oskar hade en liten replik eller invändning mot analys av visionsanalys. Ja, precis. I den här analysen så säger de att en liten del av kostnaden för personalomsättning uppstår i rekryteringsdelen. Och det skulle jag ifrågasätta, för så som man har räknat här har man bara räknat på de direkta kostnaderna. Annonsen och kanske timmar man lägger ner på rekryteringen. Om en socialsekreterare säger upp sig från Botkyrka kommun så är man tvungen att bemanna den tjänsten med någon utifrån. Mm. Under de 3-6, kanske 9 månader som man står utan personal. Mm. Och kostnaden i det är ju inte bara den direkta kostnaden för den bemanningen, men det finns, utan också produktionsbortfallet i den verksamheten. Kostnader för avveckling och vakanser finns med som en femtedel också. Okej, men den fanns inte med i rekryteringsdelen. Nej. På 28 000. Nej. Nej. Och där, så den är lågt räknad. Och sen skulle jag säga kostnaden för felrekrytering. Mm. Ett IT-bolag, jag såg en analys för några veckor sedan, de räknade på att varje felrekrytering de gör kostar 1,3 miljoner kronor. Mm. Mm. Så om en av 10 blir felrekryterad som en del av rekryteringskostnaderna, ja, då har vi 250 000 bara där. Och det där tror jag alla av oss känner igen, hur otroligt svårt det är att hitta rätt. Mm. Och det ska Åsa få berätta lite mer om. Jag tänkte bara inleda, jag hittade en artikel häromdagen där det stod "Algorithms make better hiring decisions than humans." Algoritmer är bättre på att anställa än vi människor. En amerikansk studie av ganska förhållandevis enkla jobb, om man får använda det uttrycket, där det visar sig att i jämförelse att algoritmerna, de som blir algoritmrekryterade stannar 15% längre än de som blir rekryterade av människor. Jag vet att det finns några från rekryteringsbranschen i lokalen, vi kanske kan återkomma till det. Hur gör ni? Massor med folk, måste gå fort, måste bli rätt, får inte bli fel. Hur gör Stämmer ni? Bra. Det första vi gör, det är att verkligen utarbeta bra kravprofiler. Identifiera arbetsuppgifter. Kika på vad är det för formell kompetens som krävs för att kunna göra de här arbetsuppgifterna. Och sen kritiska framgångsfaktorer. Vad är helt avgörande för att lyckas i den här rollen? Då har man den första grunden. Sen behöver man också kika på, ska vi ha en receptionist eller systemintegratör. Berätta lite. Jag tror att vi är många som kanske finns på arbetsplatser där core finns. Men ni har, berättar du för mig, 30 olika roller hos er att besätta. Mm. Men det kan vara allt från receptionen till IT till städ. Stämmer bra. Det är både teknisk fastighetsförvaltning. Det är det vi kallar för soft service, de mjuka tjänsterna i form av reception och servicecenter, konferens. Och sen så har vi logistikdelarna såklart också. Då. Så vi har många olika delar, men, och jag skulle säga snarare upp till 40
olika kravprofiler. Så att kämpa med att titta, identifiera arbetsuppgifter, kika på formell kompetens, kritiska framgångsfaktorer. Men också kika på vad är det för egenskaper som de här kandidaterna behöver, eller våra nya medarbetare. Och det handlar ju om att man ska kunna blomstra i sin egen person. Att har man fallenhet för vissa områden eller att man är mer noggrann, så är jag helt övertygad om att man kommer trivas bättre på sitt arbete och man får nyttja sin potential. Och apropå algoritmer, ni sitter inte och handjagar det här, va? Jag antar att ni har haft ganska många ansökningar. Absolut, jättemånga ansökningar. Hur gör ni det då? Vi har ett samarbete med ett företag som heter Happy Recruiting, som är ett rekryteringssystem som hjälper oss att bygga in kravprofiler. Vi kan publicera annonser, det kommer ansökningar, och det fina i det här som jag tycker är helt fantastiskt, det är att vi jobbar helt diskrimineringsfritt. Alla ansökningar som kommer in matchas mot egenskaper vi har valt ut för varje kravprofil, men också den formella kompetensen. Så kommer kandidaterna in i en lista i ett anonymt läge. Så hela vår urvalsprocess är diskrimineringsfri och helt anonym. Då antar man underförstått att det är inte vanliga rekryteringsprocesser. Nej. Varför, på vilket sätt är din erfarenhet av att vi håller på att diskriminera när vi rekryterar? Jag tror att vi gör det hela tiden. Varje gång vi möter en människa så läser vi in saker på grund av sina egna erfarenheter. Mm. Så att jag tror att vi gör det hela tiden faktiskt. Jag hittade en artikel på bloggportalen LinkedIn. Skojar bara, men det finns väldigt många som använder LinkedIn också för att lägga ut texter. Där som pekade ut ett par sådana här omedvetna. Och sammanfattningsvis kan jag säga att det vi oftast gör är att vi blir glada när vi ser någon som är som vi själva. Ja. Och det är kanske inte det vi behöver just. Nej. Jag har en kommentar på det här. När man pratar om algoritmer så pratar man ofta om människorna kontra algoritmerna. Och jag ska säga att de flesta av våra beslut eller handlingar som människor styrs av en algoritm i bakgrunden. På så sätt att vi har ett antal olika kriterier som vi fattar våra beslut på, och de har olika vikt. Det är det som oavsett är en, om det är datoriserat, om det är en, eller inte. Om det är en dator eller om det är en människa, så är det algoritmer som styr våra beslut. Så det man kan göra när man använder datasystem, det är att upprätta ett antal objektiva kriterier och att tydliggöra och medvetandegöra vad det är man är ute efter. Så det är inte människorna mot algoritmerna. Nej. Däremot så kommer människorna att kunna använda algoritmer för att bli bättre i sin syssla. Åste, du sa någonting vi pratade innan om att det utkommer mångfald ur det här. Och då sa du något som jag tycker var bra, som jag inte har hört förut, att mångfald är ingen rekryteringsfråga egentligen, utan en ledarskapsfråga. Jag skulle säga det, absolut. Det skulle jag säga. Som jag sa innan så vi jobbar ju på ett diskrimineringsfritt sätt i vår organisation där jag verkar. Våra analyser visar på att mångfalden kommer på köpet. Och det tycker jag är superintressant. Vi har över 30 olika språk i vår organisation redan nu. Och vi har ett åldersspann från 20 till 60 år. Och vi har en jämn fördelning mellan män och kvinnor. Och allt det här har löst av sig själv. Och det tycker jag är lite intressant faktiskt. Eller ganska jätteintressant för min del. Men jag tror att mångfald, det är en ledarskapsfråga. Claes, utifrån ert perspektiv, märker ni av de digitala plattformarna som påverkar det Trygghetsrådets vad är man hos er? Rådgivare. På vilket sätt jobbar ni med det? På vilket sätt påverkar det? Det har ju påverkat oss jättemycket, och vi ser när de som lämnar oss som går till nytt jobb, de 30% av dem har hittat sitt jobb via internet eller sociala medier. Vilket har ökat, och det är lite olika i landet. Det var lite vitare fläckar norröver och så där för några år sedan, men det har hållit på att färga i ganska bra, så att nu är det liksom över hela landet tjänstemän
i mellan 40 och 60 som är de vanligaste åldern. De finns på nätet och söker sina jobb den vägen, får tipsen den vägen. Och LinkedIn är ju det som är absolut dominant. Det finns liksom inget att jämföra med egentligen. Är det något slags paradigmskifte eller epokskifte som du ser? Ja, inte än, utan däremot så tror jag att man börjar se digitala möten som möten. Inte att man skiljer på en lunch och ett möte på digitalt. Jag tror att man börjar hitta att det går ihop lite mer. Mm. Och våra rådgivare som du frågade om från början, de blir måste allt mer bli experter på hur man söker jobb via sociala medier eller på nätet och sådär. Förutom det här med att kunna presentera sig och hitta rätt i kravprofiler som du beskrev och så vidare. Så att det är ju, man måste bli duktigare på det. Det är en möjlighet snarare än ett hinder då. Mm. Så att egentligen så är det möjligheten till att bli just mer finkalibrerad också. Att det inte bara är det där yrket som man har haft väldigt länge, utan det har gett en olika kompetenser. Ja, absolut. Jag menar, jag tycker just att kunna nyttja, att använda exempelvis LinkedIn då, som ett alldeles utmärkt verktyg. Ständig förändring så att säga, och förbättring måste man säga. Där finns det ju ett, du kan ju tråla LinkedIn och hämta information och för den skull förse det med intressanta lediga jobb. Och sen så har du den andra vägen att liksom välja att visa upp dig och delta i grupper och göra inlägg som förhoppningsvis då höjer ditt marknadsvärde, vilket gör att du får ju påhugg. Liksom. Mm, mm. Folk hör ju av sig. Så att man har alla möjligheter att liksom bli, om man är duktig på sociala medier och LinkedIn framförallt, och så, då gör man sig väldigt synlig och tillgänglig. Liksom. Futurion deltog nere på ett hackathon på Lunds universitet här strax före jul, där vi hade förmånen att lägga fram problemet matchningen på framtidens arbetsmarknad, som ett gäng begåvade studenter kastade sig över med mycket jolt, kola och stora datorer. Och på 48 timmar så knackade en grupp fram någonting som de döpte till Linked Out. För att de ur sitt perspektiv med ny kompetens, inga kontakter. Nu hårdrar jag lite, Oskar, men de ruttnar på LinkedIn, där det först handlar om allt jag har gjort och vilka viktiga jag känner. Och så vänder de på det där. Och så att det handlar bara om kompetensen liksom, och multikompetensen. Och den, så här. Kommer det komma ett Linked Out? Nej, men vi har ett stort fokus det här året på just studenter och framförallt kanske sådana som kommer från yrkeshögskolan. Då. Vi ser att det är en del av den här matchningsmotorn som vi har på arbetsmarknaden som verkligen fungerar, där man deltar i ett studieprogram och blandad med praktik och så vidare, och att det finns en utslussning i arbetslivet. Så vi har utvecklat en egen plattform för den typen av studenter då, där man också ska kunna hitta jobb som kanske är utan krav på erfarenhet, helt enkelt. För i det här, i jakten på att hitta rätt, så blir det ju enormt, alltså man förstår ju vikten av LinkedIn, alltså vem kan jag fråga om det här stämmer? Det behöver vi ju alla, men det här kan funka då utan de här, det är bara kompetensen som... För de här studenterna, de hade helt naglat fast, liksom, det är kompetensen det handlar om, dumbom, liksom, och inget annat, spelar ingen roll vem jag känner, kan jag det här? Liksom. Mm. Om man drar en parallell till våran jobbmatchningsalgoritm, så är ju verkligen både våra sökverktyg där som rekryterare använder för att söka efter kandidater och våra jobbannonser är ju på väg mer och mer från jobbtitelmatchning till kompetensbaserad matchning. Så det är ju vårt huvudfokus framöver. Mm. Vi tror att jobbtitlarna är liksom en flaskhals när det gäller jobbmatchningen. Så på det sättet så håller jag med dem. Och när man Men någon typ av kompetens får man väl hoppas att de har liksom fått under sina studier. Ja, det var de övertygade om, absolut. Däremot var de också ganska övertygade om att den så kallade vuxenvärlden inte alltid förstår det. Okay. Vad den kompetensen är. Jag önskar dem lycka till dem. Ja, och för den som är nyfiken, gå in på Oskar Rydmans profil på LinkedIn, för det du har gjort där också på ett fiffigt sätt tyckte jag, det var att berätta vad du blir bra på det jobb du har nu. Bara ett tips på många. Hörrni, jag tänker att vi stannar där och låter er prata med varandra igen en liten stund innan vi går in på den avslutande, liksom lite framtidsspanade delen. Och
Jag bläddrar med mina papper här. Vi bjöd ju in till det här seminariet där vi i ingressen sa så här, att för bara för någon generation sedan var det vanligt med ett och samma jobb hela livet, från studenten till guldklockan. Och idag byter vi jobb och yrke oftare. Och med en digitaliserad plattform som gigekonomi kommer i framtiden kanske ha ännu fler jobb, fast samtidigt. Ta och byt några ord med varandra i någon minut kring det där, så tar vi den avrunda diskussionen med panelen sen. Ja, vi tar oss in i det avslutande samtalet där vi försöker så mycket som möjligt tillsammans blicka framåt. Är det någon som vill bidra med något från något bord? Nej. Någon? Nej. Nej. Vi lyssnar här framifrån istället. Jag och Claes pratade lite tillsammans om det här och ordet... apropå flera jobb samtidigt, om tänk vad händer om alla börjar byta nu plötsligt. Och så då lyfter du upp begreppet kulturbärare. Mm. Det vill säga att alla ställen som ska funka måste ha någon som bär ställets kultur, och då blir trotjänare viktigt. Vad ser du för framtida kulturbärare i arbetslivet? Alltså det är lite intressant, för kulturbärare, jag tänkte du nämnde det här ledarskapet är viktigt, och det hör vi ju mer och mer hur ledarskapet ska då på något sätt lyfta och bära och utveckla organisationer och företag. Och då kan det ju vara fantastiskt att ha med sig, om alla byter jobb varenda år, då blir det liksom lite svårt att bibehålla kultur. Mm. Eller det blir i alla fall en ny kultur hela tiden. Mm. Och en klok och bra och trogen kulturbärare hjälper ju ledningen liksom att hålla värderingar och kultur liksom i den riktning man vill. Mm. Samtidigt så finns det ju faktiskt baksidan av det. Det är inte alla kulturbärare som bär den bra kulturen, utan ibland var det väldigt mycket bättre förr också. Och så har vi alltid gjort. Ja, och kanske lite pH-värde som är relativt lågt helt enkelt. Mm. Så det behöver inte vara så. Men vi ser ju också många av de nya framväxande bolagen som jobbar med spel och vad det nu kan vara för någonting där, som själva är väldigt färska.
Och där är ju liksom kulturen är ju kanske, och att hålla i någonting, det är ju att det ska ske nytt hela tiden. Mm. Det finns liksom ingen anledning att hålla fast i något gammalt koboltänk eller vad det nu kan vara för någonting. Utan här är det liksom ett annat sätt att utveckla, ett annat sätt att bygga kultur som är förändring hela tiden. Mm. Och där finns det då både trygghet och framåtriktning i det. Liksom. Mm. Och då blir liksom förändringen kulturen. Förändringen kan bli kulturen, ja, precis. Mm. Oskar, vad tror du om det här? Det är lättare att skriva en ingress än att liksom mejsla ut vad det blir. Men vad tror du om det här med flera jobb samtidigt? Som nämns i diskussionen. Om vi ska prata om gigekonomin och frågeställningen om vi är liksom redo för den eller om vi är förberedda för den. Vi är redan där. Aha. Men kanske att den ser ut på ett lite annorlunda sätt än vad vi föreställer oss när vi pratar om det. Väldigt många verksamheter är beroende av konsulter idag. Mm. Och de kanske är anställda någon annanstans, men att man ska kunna flytta de resurserna mellan olika arbetsplatser. Det är bara att ta trafikförvaltningen, ni som åkte med SL hit idag. De har alltså 2/3 av deras anställda på huvudkontoret är konsulter. Mm. Så vi är redan där. De är redan där och gör gigs. Mm. Igår fick jag för första gången erbjudandet om en hit. Lön för att hitta någon som behövs någon annanstans. Mm. Och sen så tog jag med mig det till innebandyn och frågade någon som jag vet jobbar i den branschen, och han sa bara, hur mycket behövs de? Var hans svar. Och sen, det vill säga, ja, vi har jättemånga duktiga och de rycker i våra hela tiden, men kanske lite låna och så. Mm. Tror att det är det nya sättet att använda LinkedIn och att... Ja, men, om man pratar om hittelön, och det kallas ju på engelska för referrals. Ja, referral fee skulle jag få. Ja, precis. Tittar man på ingenjörsyrket i USA så är 40-45% av alla rekryteringar sker genom nätverk. Mm. Tittar man på LinkedIn själva så vi kan knappt använda våra egna verktyg för att hitta en dataanalytiker i Silicon Valley, utan vi behöver få våra medarbetare att vara en del av rekryteringsprocessen. Mm. Så ju mer brist det blir på specifik kompetens, desto mer kommer vi se av den typen av nätverksrekrytering. Absolut. Mm. Den bilden känns ganska långt från det som 5 personer spontant säger på T-centralen i början av januari 2017. Trygghet, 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 trygghet. Mm. Pratar vi om olika skikt och grupper eller? Ja, det vet inte jag. Jag kan inte svara på det. Ja. Vad tror du, Claes? Jag tyckte det var lite spännande för att jag lyssnade på Kairos Future här för något halvår sedan, och då hade de gjort en undersökning under förra året där de ju tittade på ungdomars preferenser och så vidare framåt. Och då hade ju pendeln slagit tillbaks mot precis det som de sa på centralen. Trygghet. Mm. Pappa, mamma var sådana här centralord som dök upp i det här, ni vet, ordpusslet, vad det nu heter för någonting man gör. Mm. Mm. Och värderingar och fast jobb och det här liksom. Lite grann, det var inte så rebelligt om vi säger så. I alla fall inte mitt perspektiv då. Nej. Så att det kanske inte är så konstigt. Och otrygga tider. Mm. Igår var det väl ett tema den otrygge svensken på TV, tyckte jag, i alla nyhetssändningar som jag tittar på. Mm. Och då är det väl kanske då man faller tillbaka till de här gamla säkra begreppen. Ju fler gånger de säger otrygg på TV, desto mer kommer man väl säkert längta efter tryggheten, ja, också. Jag ska bara säga att när ni kom in så låg det, så jag ser flera taget en rapport som Futurion släppte strax före jul här, som heter Generationskrock på jobbet? Frågetecken. Som lite grann har sammanställt olika undersökningar om vad ungdomar... Har vi ett värderingsskifte på gång in eller handlar det om livsfaser? Och vi kommer jobba vidare med den frågan på lite olika sätt. För att börjar man skrapa på det där att fast jobb är viktigt, så visar det sig att ja, det beror på att det krävs för att få en lägenhet. Och så var det i själva verket en lägenhet som var grejen och inte jobbsituationen. Så det där tänker vi från Futurion fortsätta att arbeta med under hela det här året. Men jag skulle vilja säga det, att jag tror att när vi pratar om gigekonomin så tänker man kanske att alla ska bli en frilansare och egen företagare. Mm. Men det jag tror att eventuellt så kan vi komma dit långt fram i framtiden. Men vad jag tror att kommer ske, det är att det kommer vara liksom i pooler utav kollegor. Mm. Ungefär som i ett konsultbolag då, helt enkelt. Mm. För att vi söker trygghet, vi vill ha trygghet.
Så där har du mellanvägen. Ja. På sätt. Så jag tror att konsultverksamheter och bemanningsföretag kommer att vara liksom en växande verksamhet. Om jag fortsätter passa på att göra lite reklam. Flera av er har sett programmen som ligger på bordet, och på vår hemsida kan man också se att nästa frukostsamtal i den här lokalen den 31 januari heter Lost in the Gig Economy, där vi presenterar en rapport om fenomenet egenanställningar. Det låter lite grann, Oskar, som att du målar upp lite the Swedish gig economy. Faran med det här är ju, kan ju vara att allt ansvar hamnar på individen. Man får sitta och vänta på när någon ringer. Men inte om man arbetar för ett konsultföretag. Då behöver man inte vara orolig för det. Det som däremot sker, det är att den här verksamheten som hyr in personalen, om det är en kunskapsorganisation, så blir det en anorektisk organisation på så sätt att man inte har en egen kompetens och historik. Ingen massa där. Vad säger du, Åse? Skulle ni kunna, kan Core bli en del av gig-ekonomin? Skulle ni kunna fylla på med ständigt in- och utgående konsulter? Eller är det så ni gör? Jag kan inte svara på den frågan. Jag tillhör ju en del av företaget och jag vet ju hur vi jobbar där, så att säga. Jag kan inte svara på det riktigt. Men av dem du nu rekryterar, de är inte också någon annanstans? Nej, det är klart att vi tar in konsulter i och med att vi är i en otrolig expansion, utvecklingsfas. Vi behöver jobba där vi står och sen också hela tiden tänka framåt, såklart. Mm. Så det är självklart att vi behöver stöttning av konsulter. Så är det, absolut. Men huvudparten av din rekrytering är till er? Absolut. Ja. Absolut, så är det. Hur skulle en konsult- eller gig-ekonomi baserad sån organisation se ut? Går det? Men jag tänker att Core är en del av den här gig-ekonomin där vi alla har specialiseringar. Ja. Och Nya Karolinska är i sin kärna en sjukvårdsorganisation. Men man är beroende av expertkompetens inom ett antal områden. Och därför tar man hjälp utifrån. Ja. Bra inspel faktiskt, helt klart, tror jag. Du var en del av gig-ekonomin. Utan att veta om det. Det är lite spännande. Det är gig-ekonomin då, liksom vi fick pröva lite innan. Så jag försökte liksom översätta det till de som vi träffar och som då har förutsättningar som är väldigt goda, för man kommer från ett jobb som man förvisso har blivit uppsagd ifrån, men inte på egen förskyllan utan på grund av arbetsbrist och så vidare. Så man är oskyldig till uppsägningen. Förutom om man har tagit något frivillighetspaket, vilket du förstås blir lite vanligare och vanligare. Sådär. Men det är väldigt få som går till gig, alltså går till egen verksamhet. 7-8% startar företag. Ganska många funderar över att göra någonting eget, men hamnar sedan i ett vanligt fast jobb. 70% av de som lämnar oss får ett vanligt fast jobb som de har lämnat innan. Och så. Men vi ser ju dragning i branscher. Media har ju under många år liksom varit ganska släppts ut väldigt många, och det är en stor förändring inom mediebranschen, och de hamnar ju i frilansläge, vilket då blir egenföretagande eller ibland gigekonomiskt, inte sällan i lite härliga kluster där de sitter ett gäng kreatörer och liksom bygger nya saker sådär. Så vi samarbetar med några sådana som också lär sig väldigt mycket och jobbar tillsammans, men vi ser ingen större trend att det har hänt än. Men det beror ju på att de som kommer till oss kanske har väldigt goda förutsättningar för att konkurrera om fasta jobb, om man då vill ha det. Ordet huggsexa om för detta Ericsson-anställda såg man ju i tidningen. Ja, visst. Det var dock inte vårt ord, men det var journalisten översatt. Ja, det. Absolut. Vi har en jättelång kö på företag som köar upp för att få träffa de här, som de tror, bara ingenjörer. För det är inte bara ingenjörer, det är andra människor också. Men det var någon som sa att det föds alldeles för få ingenjörer i Sverige. Föds det någon överhuvudtaget? Alltså, jag vet inte riktigt det där. Född ingenjör, den ja, filmen längtar man efter. Ja, precis. Felix Stör en ingenjör, fanns ja, det någon tv-serie som heter. Ja. Nej, men det är en brist, och då blir det huggsexa, och då blir valmöjligheterna många. Och om jag drar slutsatsen då väljer man inte heller en osäker gig-ekonomi, även om det är sköna nätverk. Nej. Ska vi ta en någon slutfundering? Är det någon som vill skicka med någonting in i den, så gör gärna det i så fall. Oskar, börjar du. Vad är liksom framåt? Om vi har ett gott nytt jobb, seminarium om ett par år, vad kommer vara skillnaden?
Men jag tror att det har skapats en medvetenhet hos individen att man behöver utmana sig själv hela tiden och för att då hålla sig anställningsbar eller liksom spelbar i den nya kunskapsekonomin. Mm. Jag hoppas det i alla fall, för det är avgörande för individen. Och att det kanske är det som är att vara trygg då. Åsa? Mm. Jag ser det här som diskrimineringsfri rekrytering. Absolut, det kommer vi se mycket av framöver. Så att Katan som satt och hade haft praktik, hans kategori kommer ligga bättre till? Jag är helt övertygad om det. Ja. Det är jag faktiskt helt övertygad, för jag ser att mångfalden löser sig genom diskrimineringsfri rekrytering. Ja. Absolut. Och skapa rätt förutsättningar för rätt system eller rätt processstrukturer. Ja, jag sitter och läser Fredrik Reinfeldts senaste bok, den här, där han på baksidan skriver leva till 100, jobba till 75, börja om vid 50 och komma igång vid 25. Fortsätter sina paroller där. Liksom. Och jag studsar ju till på det här med börja om vid 50 eftersom det är så vi möter ganska många i vår verksamhet. Då. Mm. Och där är det som krävs för att våga göra det, eftersom hindret många gånger är ekonomi. Det är ju liksom det här med att kunna få finansiera sina studier, att våga eller få stöd från, få ett externt stöd ifrån det. Och nu är ju kört med CSN efter 47 någonstans, så man kan inte använda det. Det är det. Och sen så rådgivning, det vi ägnar oss åt i form av studie- och yrkesvägledning för alla. Att man ska kunna liksom ha något proffs att snacka med. Mm. Kanske Oscar eller vem du nu är man vill prata med. Liksom någon som ser var strömmarna går och sådär. Det tror jag är jätteviktigt. Och sen så komma ihåg att 60 är det nya 50, 50 är det nya 40. Titta liksom brett, apropå det här med diskriminering. Fundera inte på var man kommer ifrån. Nej. Eller hur gammal man är, eller om man har mörkt eller grått hår. Det spelar ingen roll. Det är väldigt kompetensbaserat. Jag visste inte det, tricket, det var liksom. Precis, formell kompetens och egenskaper. Jag tyckte att från filmen att det var skönt att kliva fram till en man som 74-åring för första gången ska börja som slöjdlärare efter ett långt liv som fotograf. Respekt. Det var otroligt hoppingivande. Mm. Jag ska ta fram 3 stycken presenter till panelen. Jag tycker ni ska tacka dem med en varm applåd. De föräras med varsin robot sparbössa. Som de kan använda. Mina barn kommer bli väldigt glada. Ja, jag behåller min själv. Vi får välja. Känner direkt. Ska ta några vassar. Och tack alla ni som kom och tack alla ni som följde oss via webben. Vi lägger ut den här, det här seminariet i efterhand också på vår YouTube-kanal om någon vill tipsa andra. Nästa Futurenseminarium som sagt är den 31 januari i den här lokalen. Samma tid, samma kanal. Lost in the gig economy. Hur skapas schyssta villkor för egenanställda, pratar vi om då. Tack för att ni kom.